Det här var min förskoleklass. Jag sitter i nedre vänstra hörnet. Det här var när jag gick i första klass. Och här sitter jag också i nedre vänstra hörnet. Den här vann jag på chokladhjulet. Och så här ser jag ut idag. Jag har mycket snyggare frisyr än jag hade när jag var barn.